Nej. Tjenare. Sheriffen. Ja, men jag är ledig då. Så att jag har ingen stjärna på mig för att jag är ledig, tjänstledig. Jag har jobbat hårt hela helgen så att... för vad som det är. Idag är det underbart väder. Flaggan hänger och vajar och jag svajar. Och vad heter det? Jag kan säga att... Och där på nere sprang svarten. Han var inne hos mig förut idag och käkade och fick mat. Men han var inte länge ute inne för han ville gå ut igen. Jag kan undra var han är. Jag såg han där nere i buskarna nu. Han är där nere i skogen och smyger och jagar med fåglar och allt på annat. Allt vad han jagar. Och jag tycker det är synd om den katten, men han var i alla fall inne i morse och fick mat med mig. Och han mår bra, ja. Jo, som sagt var, solen skiner här och det är jättefint väder idag. Det är måndag. Träden är så stilla och jag mår illa. Nej, jag mår inte illa. Jag träffade en gorilla. Som jag såg att hon trillade. Och då fick hon en ny frilla. Ja, skämt åsido. Det har varit en väldigt trevlig helg med trevligt damsällskap i form av Isa. Hon är ju världens underbaraste kvinna. Som går att finna. Mm. Och, men jag tycker det var så synd om henne. Hon har sådana problem med sina fötter. Hon ringde nyss till mig och berättade att hon var på sjukhuset då och skulle få sprutor i sina fötter för att kunna gå lättare. Och då hade det tydligen blött väldigt mycket. Hon käkar ju varan också. Och det gör ju inte saken bättre, va? Utan det blir ju tunt och blodigt, va? Så att jag tycker det är så synd om henne. Men hon är världens mest tålmodiga människa, så måste jag säga. Hon har den här hunden som kloar henne oavsiktligt i armen där. Och hon har ju haft problem med det också nu, infektion och skit. Nu börjar det rätta till sig. Nu skulle hon då ha sprutor idag i fötterna. Någon typ som ska göra sig lättare för henne att gå. Men det hade börjat blöda något väldigt tydligen, så att ja, jag får prata med henne sen då. Men inte det, utan det var hem igen i stil också i USA. Hon hade ju blivit väldigt glad, jag såg på YouTube, jag lade ut en video vi gjorde, jag och Isa. Och hon var väldigt, väldigt glad och tacksam över den här hälsningen, och det är jag också. Jag är väldigt glad över att få prata med henne. Men jag hoppas att vi snart ska ha en live, jag, Katarina och Stefan, om inte annat. Vi ska ha en live om med henne då. Det ser jag fram emot att vi ska göra. Verkligen. Så det ska bli kul tycker jag. Vi hade ju den här nu igår när Isa var här då. Men det ska bli väldigt roligt att se och träffa henne igen då, Jenny. Det är första gången jag har sett henne faktiskt live. Och det var nu när hon var här i helgen, Isa, och ringde upp henne. Underbar tjej är det faktiskt. Så det ska bli kul, och hon hälsade och tackade alla för alla hälsningar. Och vi skickar naturligtvis varma hälsningar tillbaka till henne. Absolut. Så det ska bli kul att få göra den här liven då, när det nu blir, men det ska nog inte dröja så länge, hoppas jag. Sen har jag ju sagt tidigare då, jag börjar köta om det redan nu, ni får ursäkta mig, jag tycker att jag är dum i huvudet, men det får jag väl vara då. Och det är det att jag har startat en insamling då till julklapp heter insamlingen. Och ni som då vill skänka en krona, ni kan börja redan nu om ni vill och skicka en julklappspeng till min insamling som då ska gå till två familjer. Och då skriver ni julklapp på den swishen. Julklapp skriver ni. Och då skriver ni och skickar ni till 0706 330641
0706 330 641. Sen ska jag berätta en annan sak för er. Jag har en granne, bägge bägg med mig här i min balkong, går ihop med hans balkong. Så vi är ju alldeles kloss in på varandra. Den mannen är ju sjuk i huvudet alltså. Fullständigt sjuk i huvudet här. Jag har anmält honom till störningsjouren flera gånger. För han beter sig som en idiot. Igår morse, när klockan var 06:40 alltså på morgonen, så öppnar Isa dörren här, balkongdörren, och så är Frida, min katt, inne i lägenheten i rummet. Och Isa är ju inte högljudd också precis. Jag är nog mer högljudd än hon är. Och hon ropar på min katt och Frida: kom Frida, får du komma ut på balkongen så ska du få god mat eller godis. Då kommer den idioten här inne, min granne, och gapar och skriker och säger: håll käften! Och skriv, håll käften din jävla hora, skriker han till henne. Alltså jag blir ju topptunn rasande och arg och besviken. Och ledsen på Isas skull. Men jag skrev till bostadsbolaget och han, fastighetsskötaren Johan och hans kompis Håkan var här uppe då hos mig. Och jag pratade med dem om detta och han hade vidarebefordrat det till störningsjouren då. Jag gjorde en video om det. Och han hade skickat det till störningsjouren då. Vad de säger då, att men om nu störningen pågår, så om nu störningen skulle pågå, så ring mig en gång. Men han har ju, innan han har sagt färdigt det, så har jag inte hunnit lyfta telefonen. Men jag hoppas ändå att han får sig en jävla skrapa. Det hoppas jag verkligen. Helst vill jag ha väck honom härifrån. Alltså bete sig mot en människa, en äldre människa, och kalla henne för hora. Det är så nedvärderande så jag finner inga ord alltså. Men så är det. Finns idioter överallt. Och det är inte första gången han utmärker sig, men jag hoppas att snart är det sista gången. Men okej, mina vänner, det var det om detta. Ni får ha en fortsatt trevlig måndag, så hörs och ses vi. Kyngling från Sheriffen i 90 grader.